SOS-1 har inträffat. Jo, min styvfar har råkat och ramla här på fyllan och villan. Han har slagit sönder näsbenet och bakhuvudet. Det blödde kraftigt. Okej. Okay. Försöker ni stoppa blödningen? Jag skulle vilja ha en ambulans att säga då. Ja. Och nu kissar han på sig också här. Ja. Oj, vänta, ursäkta. Hur mår du? Jag pratar med F2. Jag ska bara ordna. Nej, nu gör ingenting. Först är ambulansen här nu. Sätta ner. Låt mig prata kroppen att det är på. Då är det. Ja. Jag försöker på rasa in i bokhyllan igen. Ah, okej. Okay. Jag tvekar ju faktiskt initialt om man talar sanning eller inte. Det är alltid svårt att göra en bedömning när alkohol är inblandat. Jag har stått och torkat blod på honom en bra stund. Okay. Han är så virrig och snurrig och vi har druckit lite alkohol. Skulle du kunna göra som så att du tar en ren handduk och försöker hålla ett tryck? Jag har redan gjort det. Ja. Jag är själv gammal brandman. Det är jättebra. Men att du försöker... Och jag gör bedömningen. Han behöver sjukhusvård. Jättebra bedömning. Men jag skulle vilja att istället för att torka blodet där, försöka hålla ett tryck emot såret. Ja, men jag kan inte göra två saker samtidigt när han flackar runt, eller hur? Nej, absolut inte. Det förstår jag. Vad har du? Det är inte akut just nu, som sagt. Men jag behöver hjälp. Jag klarar inte det här i natten själv, så att säga. Nej, men då ska vi hjälpa dig. Eller sjuktransport, vad fan som helst. Vi ska hjälpa dig där på plats. Ja då. Perfekt. Just nu är han så jävla, han är bara en blodig massa. Jag förstår. Just det här ärendet är ganska svårt att hålla masken. Han låter ju väldigt glad. Vi skickar en ambulans och hjälper dig där. Skulle... Ja, men vad gullig du är, gubben. Tack. Jag visste att du var rätt kille för mig idag. Va? Vad gullig, vad söt du är. Tack ska du ha. Då får jag önska dig en trevlig fortsättning på kvällen och fortsättning en bra vecka då. Det är samma. Jag fixar upp så de har rent snyggt lik så att säga och köra bort. Ja, jätte. Det var fel sagt. Mm. Okej. Vi kommer där. Tack. Hej. Ibland får man ju oväntade svar på besked att ambulans är på väg. Vad gullig du är. Tack ska du ha. Det är väldigt skönt att prata med inringare som faktiskt ser komiken i en tragisk händelse. Och det är skönt att få lite andrum i allvarligheten också.